Om ni vill se hur jag gör denna julsminkning som blev ganska bra så ska ni fortsätta kolla på denna video. Så vi kör helt enkelt igång. Jag ska inte använda så mycket saker. Det här är det enda jag kommer ha använda imorgon och alltså. Men vi kör igång. Jag börjar med en så här Tinted Moisturizer från Elf. Elf är den ifrån. Och det har jag typ kladdat ner så här inne. Men ja. Ta lite. Nu då klickar. Och det här är typ allting jag kommer ha imorgon. Och det är ganska, det är inte så mycket jag ska ha egentligen. För att, ja. Och jag kommer inte ta något läppstift eller något för att det blir bara, alltså ni kan ju lägga på er själva. Om ni vill göra den här sminkningen så kan ju ni liksom lägga på er själva, men jag orkar inte visa. För att jag gjorde en sminkning i morse, men jag ångrar mig och så för den blev typ jätteful. Så, ja. Sådär någonting. Har jag lagt nu moisturizer. Nu ska jag ta en concealer. Den är från Maybelline New York. Och den här är, alltså jag tycker den är en jättebra concealer. Den täcker verkligen mörka ringar. Och den är som sagt från Maybelline. Oj. Den är som sagt från Maybelline New York. Då. Nu ska jag ta min concealer och det här är verkligen typ världens bästa concealer eftersom den är från Maybelline New York och alltså deras concealer är väldigt, väldigt bra och den täcker jättebra mörka ringar så ja, det är en väldigt bra concealer. Den kommer jag lägga under ögonen. Med lite concealer där. Lägger jag så här. Och där uppe också. Det typ gör så där. Så där kan man bara dra bort allting. Så nu kommer jag använda min foundation pensel och smeta ut allting. Nu tar jag mitt kompaktspuder från Cream Puff Powder från Max Factor. Så här ser det ut. Jag tar med en stor sak. Ja. Jag har så ont i magen för att jag äter massa lussekatter. Så tar jag bara duttar lite på ögat. Seriöst, jag har skitont i magen. Så. Nu tänkte jag att vi börjar med ögonskuggan. Och så och till slut tar vi typ rouge och så. Och då kommer jag använda mig av att ta den här. Men först börjar jag med att ta en primer från Elf. Och den är i alla fall bra än så länge, tycker jag. Så ja, den funkar väl. Så den lägger jag på ögonen. För att man vill ju att, alltså liksom man vill ju att ögonskuggan ska hålla hela julafton och så. Lite där. Smetar jag ut det med mina fingertoppar eller mina fingrar. Jag har så mycket vaselin ut mina läppar. Och jag kommer använda mig av den här Penny Girl paletten nu. Och då kommer jag ha en grön färg. Jag kommer ha den här gröna färgen. Den. Och den duttar jag lite med penseln och så lägger jag den över hela ögonlocken så här bara.
lite försiktigt. Nu har inte jag någon röd ögonskugga, men jag har bara min 88-palett har jag röd ögonskugga, fast den är jättemörk och den är väldigt så pigmenterad, alltså den håller jättelänge och man, om man gnuggar bort den så går det typ aldrig bort. Men ja, så här ser det ut och sen tar jag en, den här lilla ljusblå där och lägger bara inre och kanten av ögat. Och sen tar jag den här och skugga så här. Bara ta lite där uppe. Och så. Så någonting. Nu är jag klar med ögonen snart. Jag ska bara ta mascara. Nu. Den här Maybelline mascaran. Eller Big Eyes mascara. Sådär någonting. Sen tar jag bort alla mina klumpar eller... Oh, shit, jag får flytta. Här ramlar min primer. Nu ska vi se den här. Tar jag och gör så här med mina ögonbryn och... Jag tar bort alla klumpar. Wow. Så där, nu ska jag bara lägga ett sånt här golden bronzer från Elf. Och ja, Elf är ett väldigt bra märke tycker jag. Så där tar jag. Så ser det ut. Och jag tar med den här borsten. Då tar jag... Nu jag typ tar... Jag blandar så här bara. Så får vi se vilken färg jag får. Så. Så där nu har jag tagit mitt bronzer. Alltså det jag hatar med den här är att jag aldrig hittar min här, för den här är typ osynlig. Eller man som den kan ligga där så hittar den aldrig. Så. Nu är jag klar med min här sminkning. Man kan ju ta något läppstift eller någonting till. Eller om det är någonting jag har glömt. Det vet jag faktiskt inte. Men ja, jag hoppas ni är nöjda med den här videon. Jag hade faktiskt inte lust att ha musik och sitta helt knäpptyst. Så jag tog... Ja, men i alla fall så här blev sminkningen. Det blev lite så här grönt och glimrigt. Men jag hoppas ni gillar den här videon. Ska jag stänga av här. Så hörs vi. Hej då!